Hej och välkomna ska ni vara till den här intervjun med Magnus Stenlund från Svea kanal. Välkommen hit Magnus! Tackar, Tobbe. Vi har ju haft en intervju tidigare, eller, eller flera faktiskt, men vi har haft en intervju tidigare om eh, en bok i en serie av tre som du har skrivit och nu ska vi prata lite om bok nummer två i serien som handlar om bronsåldern och den ser ut så här. Den heter Svärdet och gudarna. Och finns att köpa här på Frihetsnytt, på vår webbshop. Jag tänkte prata lite med Magnus om den här boken, som är ett ganska digert verk. Den är på, totalt tror jag, ja nästan 600 sidor. Jag tänkte första frågan Magnus, som du gärna får svara på, är lite nyfiken på det är Svärdet och gudarna. Varför valde du den titeln? Jo, det är så att bronsåldern, det är krigens eh, moder. Eller man kan säga att det är då vi börjar få regelrätta krig mellan territoriella härskare. Och vi har också naturligtvis med svärdet av ungefär samma skäl. Eh, svärdet är det första vapen som är ägnat i första hand att döda andra människor. Med. Och det är ingen tillfällighet att bronsåldern då startar samtidigt som svärden kommer till eh, vår del av världen. Och det spännande med just svärdens historia är att dessa svärd når Mälardalen i princip nästan samtidigt som de då eh, första gången dokumenteras i den antika världens Grekland. Eh, det skiljer kanske bara en generation och det här är dessutom spännande därför att de etablerade historikerna har helt gott bet på att upptäcka den här fascinerande kopplingen, vilket beror delvis på någon nonchalans, delvis på, skulle jag säga då, från svensk sida, en missriktad ödmjukhet och dessutom okunskap. Men från andra håll, inte minst danskt håll, så skulle man kunna gissa en viss chauvinism som då inte i allt, allt för gärna i vissa fall drar fram då svenska kopplingar som man nu har upptäckt. Och vet du vad? Jag glömde stänga av min telefon. Vilket var bra att jag kom på. Det. Men då kan jag passa på och fråga dig en liten annan fråga. Och det är, du har ju skrivit många böcker nu och som sagt var, det här är den andra boken i en serie av tre som handlar om bronsåldern. Men man tänker ju lite när man skriver en sån här ganska... Ja, det, det, det här är ju en... Ja, det, det är ett riktigt verk, skulle jag säga. Det här är det, på 600 sidor, som jag sa. Då tänker man lite... Vad är drivkraften? Vad är det som har drivit dig till att skriva den här boken? För den har tagit ett antal timmar. Vad har din liksom kraft varit för att åstadkomma det här? Och flera böcker till. Men om vi tittar på den här boken nu då. Ja, drivkraften var ju den samma som den första och den sista som till och med blev så tjock att den blev två böcker för övrigt. Så att det är fyra böcker nu sammantaget och de två sista är då om konungarna heter de och handlar om äldre järnålder. Totalt sett så är det nog 2000 sidor och det är klart att det tar väldigt lång tid att göra det här på ett bra sätt, att få till 2000 sidor med lite slarv. Det går faktiskt ganska lätt, skulle jag säga, och tar inte alls så lång tid, även om det låter mycket. Men det här har alltså lagts en hel del möda på, och inte minst då att göra käll källorna rätt, därför att källor är det viktiga när man ska få någonting bekräftat, och verkligen ett tungt dokument. Motivet är, som jag alltid har, har känt då när det gäller historia, att det här är, är för mig det, det mest spännande och viktiga för att, nå, eller att känna, då en, en, känna att man är delaktig i vårt lands historia. Att man är svensk på riktigt. Man vet vad svenskar gjorde förr i tiden. Och inte minst då från bronsåldern. Den tiden, från och med bronsålders början, kan man säga att vi är samma folk som vi är nu. I väldigt stor utsträckning. Mm. En annan fråga jag tänker på, jag vill verkligen inte lämna det här. Hur går du tillväga när du skriver? Är det så att du samlar på intressanta böcker i ämnet och sätter och läser eller tar du delar upp det här? Hur går praktiskt, arbetet till när man skriver en sån här bok? Det är någonting jag har funderat mycket över, för att det här är ju verkligen ett mästerverk på många sätt och vis. Ja, det där är ju att, att det är en berättelse i sig, hur man ska göra för att skriva. Och det, det är viktigt att man sätter upp en disposition för sig som man då någorlunda följer. Tyvärr så blev det här faktiskt lite dubbelt jobbigt för mig, därför att det började ju, hela historien började med att jag hade tänkt popularisera histori svensk fornhistoria genom att skriva ett underhållnings bokverk, den stora, stora sagan, och skrev också den första delen i den som heter Den eldrökta. Och när jag gjorde det så upptäckte jag att alla de här eh, sakerna som jag då tyckte var spännande, inte bara kanske var sanna, utan med stor sannolikhet var det. Bland annat understödda då av DNA-bevis och så vidare. Så sant att jag insåg att det här är ju fel ordning att göra det här i. Jag bör skriva en faktaberättelse först och sen ta itu med den här, den här ska vi säga, underhållningsbokserien. Och, och när man har gjort det på det sättet, så nackdelen då, det var ju att jag hade inte samlat källorna inför den här första serien då med underhållningsböcker. Jag tyckte att det nöjde jag ju med att, så att säga, bara få koll på att så här var det. Och så skulle jag kunna då skriva en historia som skulle kunna vara sann. Men nu när jag då kommer till insikt om att jag ska skriva faktaböcker så måste jag alltså hitta de där källorna igen. Och det är inte optimalt kan man säga. Det på det sättet. Så att det, det tog ju en väldigt mycket längre tid. Jag vet ju när jag kom i kontakt med dig första gången för många år sedan, då, då pratade du om att du, du ville skriva ett verk som, som ja, på något sätt skulle för, få vanliga svenskar att förstå vilken fantastisk historia vi hade och som på något sätt skulle ena oss kring den här fantastiska historien. Men det är någonting då som vi kommer att se i, efter att du är klar med det här projektet, eller är det någonting som du har satt någon tid på när du ska påbörja? Inte bara det, faktum är att jag kommer ut med den här första boken, Den eldrökta, nu här i slutet på november. Och i bästa fall kanske jag har den i handen när vi ska ha det här vi ska ha en, en, för, en föreläsning i ämnet, eller föredrag, den 20. 8 var det väl. Nu är det så att det kan hänga på året. Men då är det i alla fall så att då kommer den här boken ut. Och den har då fått, till skillnad från första upplagan, ett ordregister. Så att den som då tycker att, det, eller den som redan har de här historieböckerna, har då alltså en möjlighet att hänga med. Och i de sidhänvisningarna som finns då till de här faktaböckerna, så kommer man alltså kunna gräva sig djupare. Den som inte ja. vill det behöver ju inte göra det. Va? Men den som vill kan göra det. Jag, jag tänker lite att vi ska passa på att göra lite reklam eh, för din föreläsning som äger rum nu. Vi gör reklam för det på hemsidan. Eh, då kommer alltså Magnus och föreläsa. Eh, kommer att berätta om den svenska genen. För att förenkla det lite. Så anmäl er, kom dit. Det här är ett alldeles unikt tillfälle. och eh, jag hoppas du Magnus kan också signera böcker på plats. Du kommer att sälja böcker. Så att ta med er kontanter eller ja, pengar helt enkelt, så att ni kan köpa böcker utav Magnus. Och sen vill jag också passa på att säga det att det här arbetet som du gör Magnus, det är någonting väldigt viktigt och det finns mycket i vår, i de böcker som kommer ut idag, som tyvärr är PK-serade. Så att den innehåller inte vår sanna historia utan man tar bort vissa saker. Men jag vill gå vidare till nästa fråga. Vad, vad tänker du? Vad är dina önskemål eh, avseende att läsaren ska få med sig när de, han har plöjt igenom den här boken? Vad vill du att han ska få med sig efter att han har läst det här? Vad, vad är det som du... Vad är det för budskap du vill förmedla? Ja, för, för det första så vänder jag mig starkt mot den beskrivningen att det är någon som plöjer någonting. Det vill jag inte att någon ska göra, utan tvärtom. Hela den här innehållsförteckningen är fylld av klickbeten, kan man väl kalla det för, underrubriker som då förhoppningsvis lockar till läsning utan att det behöver på minsta sätt vara i ordning. Det vill säga att man kan gå in och läsa om någonting mitt inne i boken som man då lockas och tycker det låter spännande. Och sen därifrån kan man då fortsätta kanske att läsa ett stycke och konstatera att det här var ju så spännande och så vill man ha lite en bit innan och så där. Det är så man läser ett sånt här verk, för det är naturligtvis väldigt många sidor och risken är om man tar sig an det här med ambitionen att läsa från perm till perm att man fastnar någonstans där man tycker då att det blev för krångligt eller liksom nå någonting som inte intresserar. Det, det tycker jag är, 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 är så att säga synd i sådana fall. Sen är det också så att man, precis som vi pratade om i förra boken, att man mycket väl kan gå in och, och bläddra bland bilderna, för bilder är väldigt, väldigt viktiga. Även i den här boken och kanske ännu mer i den följande, Ynglingarna, Konungarna, del 1 och 2. De bilderna är en del av berättelsen på ett mycket konkret sätt och väljer man då att gå in på bild, de färgbilder som finns i mitten så kan man då så att säga därifrån plocka berättelsen och hitta fram till något annat. Jag vill med det här, den som då läser det här, att den ska tycka att det är spännande helt enkelt. Och jag upplever ju att väldigt, väldigt mycket av det här är spännande. Dels ska vi säga, det finns, man, kan, man kan skilja på hårdfakta och mjukfakta om man vill. Alltså hård och mjukvara. På det sättet att den här boken är då fylld av väldigt konkret forskning om vår historia, om brons, bronstillverkning, om hur man hittar var bronset kom ifrån och hur man tillverkade det och så vidare. Massvis med sånt. Men det är också fyllt med mjukvaran och den består då i de mytologiska fenomen som det här, de här människorna levde med, och som också var deras vardag. För dem, det här var ju spännande berättelser. Och av de här fyra böckerna nu som jag har skrivit om forntiden, så är just bronsåldern, är, och den här boken då, Svärdet och gudarna. Det heter gudarna där på slutet, därför att den är så fylld med mytologiska referenser. Och det är inte bara sagor. Den som tror det har helt missat. Jag tänkte faktiskt komma in på det. Du har kommit in på en del eh, frågor som jag faktiskt har tänkt att ställa. Här. Så jag, tänkte, jag vill bekräfta först eh, det här med att det är verkligen så att man kan titta i innehållsförteckningen här och så kan man fastna lite här och där. Och, så att Jag kan verkligen bekräfta det. En sak som jag läste om det var exempelvis guldets eh, betydelse och hierarki och, och så vidare. Och jag tänkte du... Jag tänkte vi, vi ska börja där. Kan du berätta lite kort om guldets betydelse? Sen ska vi gå till bronsens betydelse, men om du börjar med guldets betydelse och hur det är det här med hierarkier och sånt, för du nämner det i boken. Ja, guldet blir ju ännu mer betydelsefullt i Eh, järnåldern och framförallt då folkvandringstiden, så kommer det guldåldern i, i Sverige, men redan här i bronsåldern så har vi alltså guldfynd. De är förhållandevis små, men det är också så att vi måste då utgå ifrån att de är oerhört värdefulla. Det är inte som, eh, alltså, bara i, att, att guld är, är någonting viktigt idag, och vi vet att det har ett stort värde, men på den här tiden så var det så sällsynt att vi kan utgå ifrån att ett, en förekomst av guld berättar om att här fanns det en härskarätt och den här härskarätten som du kanske syftar på och som är väldigt spännande, det är då den, det guldfynd som man har hittat då i Sommaringeskog, vilket ligger då mellan Uppsala och Tierp kan man säga i en gränsbygd, i en, alltså en bygd där man egentligen inte hittar någon, någon bördig mark utan snarare att det här är då skog och har varit skog och det här är ingen riktig sån där, man kan inte se någon slags centralplats framför sig. Men det är just det att här har vi alltså en, någonting som talar för att två, Stora och viktiga bygder har enats under en härskare. Det är därför vi hittar den här centralorten just där. Och vi har ytterligare väldigt spännande fynd naturligtvis på den här platsen. Men guldet är ett väldigt starkt bevis. Inte minst det då, men också har vi då svärdsfynden som jag då hade tänkt att prata lite mer om. Om, om jag får en chans här så skulle jag vilja nämna just. Svärden. Avslöja inte allt bara. Folk ska ju komma också till din föreläsning. Det är så mycket kvar, även om jag skulle säga det mesta om, om svärden så finns det så mycket mer. Och inte minst de, de mytiska svärden då, som Alltså det här är ju då väldigt, väldigt gamla gudasagor, en del av dem. De går tillbaka 5000 år i tiden eller mer. Och de gudasagorna är alltså äldre än svärden. Och det här är ju då ett sätt att datera gudasagorna på, därför att vissa gudar utrustas ju med svärd, men uppenbart så har de inte haft det från början. De är alltså äldre än svärdet. Och det är också det här som gör att många då har gått fel av de här forskarna, för många är så försiktiga med att tidigare lägga olika berättelser av olika slag, därför att det på något sätt då skulle vara någon slags akademisk renhet, att man då inte gör det i onödan. Mm. Men väldigt mycket av de gudasagor och mytologi som vi har är garanterat 5000 år gammal och en hel del händer ju nu under bronsåldern, och då är svärden, de mytiska svärden en väldigt bra så att säga, tidsmarkör eftersom vi vet att de kom inte hit förrän då i bronsåldern. Ja. En liten fråga som jag har, om vi lämnar det här med guldet lite. Det finns ju så otroligt mycket att säga om det här och det finns ju mycket i boken och du ska berätta lite säkert på föreläsningen också. Men det är om, om bronsen. Kan du berätta lite kort, men avslöja inte allt nu, för vi vill ju att folk ska komma på din föreläsning. Vi vill ju att folk ska köpa boken då, som finns att köpa bland annat här på... Jag lovar att inte prata i, i, i 24 timmar eh, under eh, en hel vecka eh, varje dag. Ja. För det... men, men om jag bara får ta det, här är boken återigen och jag skulle vilja att du berättar lite, det är kort om bronset. Hur, hur kom det? Hur kom det så att säga, fram under den här tiden och när var det? Poängen är att det är väldigt, väldigt, väldigt mycket att berätta mm. även om bronset naturligtvis. Och bronset mm. är en spännande eh, pusselbit just därför att för att tillverka brons så, på det sättet som vi gör idag eh, så var man tvungen att hitta det på två helt skilda ställen. Och eh, det var alltså så att eh, brons består ju av koppar till större delen men till 10 består det av tenn. Och tenn hittade man i Cornwall. Och Det gäller allt brons i praktiken under den här tiden som man då tillverkade brons. Och då krävdes det handelsförbindelser, långväga handelsförbindelser och kontroller över den här handelsförbindelsen. Och De här fynden som man då har gjort av de olika metallerna, kopparn i den här bronset, de går alltså att nu, ungefär som DNA, att konstatera var även kopparn kommer ifrån, vilka gruvor man bröt kopparn. Och här har vi också ett av dem, så här, alltså man har ju brutit koppar på olika ställen till, den, den, till det brons som man sedan har hittat i Skandinavien och i Sverige. Men här har vi alltså en del koppar som man då bröt tidigt och sen något som man bröt lite senare och så där. På det sättet kan man ju då datera svärden och konstatera att den, de äldsta antagligen hade koppar från Österrike, en, en, en del av Österrike som ligger ganska nära Ungern. Och den här koppan är då i sig då antagligen bruten av de som då eh, var, var här, eller härskade i det så kallade Nebrariket i, i östra Tyskland. Och vi, det här var alltså en civilisation som jag berättar en hel del om här i början på boken, just därför att den är, är så unik. Och det är alltså en germansk hög civilisation som egentligen har väldigt mycket som de här medelhavsrikerna också hade. Men vi har genetiska kopplingar till det här riket, både när eh, våra gener så att säga färdas söderut i tiden, i neolitisk tid, till det här området och när de sen färdas norrut till oss, till Mälardalen, efter att det här riket då bryter, bryter samman i början på bronsåldern. Ja. Jag, jag skulle vilja avrunda lite med att du skulle kunna berätta om någonting som du faktiskt redan har talat om och som jag tror att de allra flesta, om inte alla svenskar, känner till. Kanske inte detaljerna, men någonting spännande om det och det är runorna. De är ju så att säga omgärdade av mystik, de är omgärdade av mycket berättelser. Kan du berätta lite kort om runorna och, och vad folk kommer få veta lite mer om när du håller din föreläsning här, eller om de läser dina böcker? Det är så att runorna skulle väl de flesta då tycka är mer passande att lägga i en bok om äldre järnåldern, därför att det är där man då har, dit man har förpassat de moderna runologer, anser att det är då vi Får de här tecknen. Jag hade redan under min första tid när jag började studera det här ämnet en, en ambition att försöka klarlägga om det var så. Och jag ansåg att man just med hjälp av det magiska, och mytiska, sakrala innehållet som runorna står för. Runa betyder faktiskt hemlighet. Och att man därifrån kunde utgå ifrån att det fanns ett äldre ursprung som man bland annat kan se då på att den äldre runradens 24 tecken har, liksom man skulle kunna säga, en uppställning ungefär som på schackbrädet med kungen och drottningen på varsin plats i mitten, det vill säga på tolfte och trettonde plats. Och det här var en utgångspunkt som jag sedan försökte leda i bevis och har då gjort en, en bok som heter run kalendern först, men som jag då ytterligare hittade intressanta bevis eller indicer för. Efter att jag hade gjort den här utredningen stötte jag nämligen på den forskare som heter Antonsen, som hade helt andra utgångspunkter och kan vi säga då mer vetenskapliga om man så vill, men i alla fall då hade med sin kunskap, han var nämligen språkexpert och oerhört skicklig lingvistiker, som i princip ägnade hela sin forskningstid, 30-40 år eller vad det kan ha varit, åt att för visa då att runorna har... Det finns en, framförallt en, runa. Just den här i mitten, då, den som då står för ska vi säga, kungen på brädet, Eivas-runan. Den hade innan han eh, satte igång med sitt arbete inget ljudvärde. Det fanns ingen som kunde hitta ett ljudvärde för hur, hur den uttalades. Kan du förklara vad ljudvärde är? Är det hur det uttalas? Ljudvärde är ungefär som A eller B eller vad, vad du vill. Alltså, A, A, det finns en massa olika ljudvärden. I, I, eller B eller C. Man, eller visst, helt det inte är det ljudvärden. Och det här fanns alltså, för alla de andra runorna så har de här, de är ju väldigt skickliga de här språkvetenskaparna naturligtvis, så att de hade, kommit överens om och var klara över att alla de andra 23 runderna hade klara ljudvärden. Och det här knöt man då ihop då med den urnordiska språket, det, det språk som då fanns vid äldre järnålderns äldsta tid. Det är bara det att eh, den här Antonsen, han hittade ju då en förklaring på varför den här Eivas inte skulle ha ett ljudvärde nämligen att det var fel tidsperiod man knöt det här till. Hade man istället knutit det till protogermanskan som då dominerade ungefär 500 år före Kristus, då hittar man ju ett ljudvärde för Evas. Och det tycker jag är ett så oerhört elegant bevis för att det naturligtvis var då som de här runorna kom till. Precis råkade sammanfalla faktiskt med min egen idé om när det här borde ha skett. Ja. Och det, det blir alltså bevisat från två håll, vilket jag tycker är väldigt eh, tjusigt och, och, och bra. Nej, alltså det är så oerhört spännande när du berättar om det här. Och till er som tittar på den här filmen, se nu till och, och köp eh, Magnus bok. Antingen här på Frihetsnytt, i vår webbshop, eller kom till föreläsningen nu som eh, vi gör reklam på på Frihetsnytt eh, och få boken signerad. Eh, och, och framförallt eh, för dig som är historiskt intresserad, det här är ett eh, mästerverk skulle jag säga. Eh, och med det sagt så skulle jag vilja Magnus, eh, tacka dig så mycket för att du ville komma hit och berätta om din bok. Och det, vi ska ju berätta om den, de andra böckerna också i den här serien. Eh, det blev lite fler än vad du hade tänkt dig från början. Vill du säga några korta, korta avslutande ord till våra tittare här idag, Magnus? Så får du göra det. Ja, nej men jag tycker att det är jättekul att få, få göra där, lite reklam för det här naturligtvis. Och jag tror att det blir ännu mer spännande nu när man då har möjligheten att även tillägna sig det här via underhållningsboken Den eldrökta. Och som sagt, köper man en sån bok och känner att man är nöjd med det här, för det är en bok som skulle kunna handla om, så att säga, den skulle kunna vara sann, men när man börjar bläddra i den så får man då ett, en, ett antal ord som man inte känner igen och vill veta lite mer om. Ja, men då har man det där ordregistret, och förstår man lite mer. Men så har man också de här, eh, de här sidhänvisningarna till, inte minst då, svärdet och gudarna, som, de flesta hänvisningarna faktiskt går till just därför att det är en betoning på det, det my, mytiska och mystiska. Och den som vill så att säga knäcka boken och, och lite grann, jag ska inte säga att det är spoiler lört, men vill man, vill man gissa sig till vad det i själva verket handlar om, då måste man faktiskt läsa de här historieböckerna, för annars kommer man inte att, att lura ut det. Men det kan ju vara kul att närma sig historia på det sättet, och det, det är det som är förhoppningen. Tack så jättemycket Magnus, inte bara för att du var med här idag, utan också för att du har skrivit de här fantastiska böckerna. Och så vill jag passa på också att göra reklam för din fina kanal som du har tillsammans med Peter Agapi. Där ni, ja, ni sänder program på daglig basis, ibland flera gånger. Så att det rekommenderar jag verkligen att gå in och titta på. Och med det sagt, tack Magnus och tack till er lyssnare som har varit med oss här idag. Tack så mycket. Tack ska du